Hej! Vi ska titta på exponentialekvationer och 10-logaritmer. Och om vi börjar med vad en exponentialekvation är, så är det den här typen av ekvation. Till exempel, om vi börjar med 200 kronor och så ökar vi det med en förändringsfaktor som är motsvarar 3% ökning. Då multiplicerar vi med förändringsfaktorn 1,03 upphöjt till x är lika med, vi säger, 500. Det här skulle kunna betyda att vi sätter in 200 kronor på ett konto. Det ökar med 3% varje år. Hur länge behöver vi vänta för att värdet ska vara 500 kronor? Och vi behöver gissningsvis vänta ganska länge. Men den här ekvationen skulle man kunna säga att den lösningen till den ekvationen, den ger oss svar på hur många år tar det. Så man kan säga att ett sånt här exponentiellt uttryck har ju någon slags startvärde. Det har en förändringsfaktor. Upphöjt i, ofta är det ju upphöjt i tid. På något sätt, men det är inte alltid så. Och det är lika med något nytt värde. Och om vi ska jämföra med vad en exponentialfunktion är, så är en exponentialfunktion väldigt lik vad en exponentialekvation är. Den ser alltid ut på det här sättet att den är ett startvärde gånger en förändringsfaktor a upphöjt i x. Och x är ofta tid. Lätt att tänka så i början i alla fall att det ökar till exempel i det här fallet med 3% varje år till exempel. Om vi tittar på exponentialfunktioner rent grafiskt så ser det ju ut så här någonting. Om vi till exempel skulle ha 2 gånger 1,03 upphöjt till x, så ser ni att den funktionen ser ut så där. Den ser ganska linjär ut just nu, men vi ser när vi zoomar ut lite grann att den böjer av. Den ökar alltså med 3% varje gång x ökar med 1. Så ser den ut. Och hittills så kan vi säga att när vi har jobbat med att lösa olika exponentialekvationer så har vi fått jobba grafiskt. Det vill säga att om vi skulle vilja ta reda på x-värdet när den här funktionens värde är 4, säger vi. Så skulle jag kunna göra en annan ekvation. Eller funktion som har hela tiden har värdet 4. Och då ser ni att då ritas ju en linje in där. Om jag zoomar in lite där de här skär varandra. Så är ju det x-värdet där de skär varandra. Det är ju lösningen till ekvationen 2 gånger 1,03 upp till x är lika med 4. Så det sättet vi kan lösa exponentialekvationer på i dagsläget är alltså en grafisk lösning. Jag tänkte ta med mig det här och rita lite grann. Ska vi se om vi kan få till det. Så där någonting. Tar vi och kopierar det och får med oss det hit. Så om vi tittar lite på den här ekvationen som vi kunde lösa grafiskt. Ta med figuren där bara. Så kan man säga att den ekvationen jag ville lösa i det här fallet var alltså funktionen var 2 gånger 1,03 uppe till x är lika med 4. Och i nuläget så kan jag inte lösa den här på något annat sätt genom att bara titta vad som ligger rakt under skärningspunkten. Och där säger vi att där ligger 23 kanske. Svårt att säga exakt vad som ligger där, men någonstans inte mitt emellan 20 och 25 utan lite mer till höger. Så en grafisk lösning ger att x är ungefär lika med 23. Och när det står i era böcker att ni ska använda en grafritande räknare. Grafritande räknare. Så är det alltså GeoGebra som vi ska använda oss av.
Och när det står grafritande verktyg eller grafritande räknare så är GeoGebra ett sånt. Så vill vi lösa den där typen av exponentialekvation så behöver vi helt enkelt rita upp dem och titta vart de skär varandra. Men det här, jag tittade ju bara vart de där skär varandra. Och när jag har GeoGebra så kan jag ju göra lite mer än så. Så jag ska visa hur man kan öka kvaliteten på det här. Och då kollar vi tillbaka till GeoGebra igen. Och så använder vi oss av skärningspunkten. Så skärning mellan två objekt. Klicka på den ena linjen och den andra linjen. Och då ser vi att då får vi fram att det var 23,45 x-värdet där för skärningspunkten. Det vill säga att det var inte riktigt 23. Om vi går in och kollar på lite mer inställningar här. Och då ska vi se. Varför fick jag? Jo, där. Nej. Jag vill ha inställningar. Antal decimaler. Ja, förlåt. Så till exempel använder jag 10 decimaler. Då ser ni att då får jag ännu fler decimaler på det här. I själva verket så kommer de här antalet decimaler vara oändligt många. Men så vill du göra det lite bättre om vi gör en grafisk lösning så ritar vi in båda två funktionerna, tar skärning mellan dem och svarar med x-koordinaten för skärningspunkten. Så det är alltså lösningen till 2 gånger 1,03 upphöjt till x är lika med 4. Men det vi ska göra nu och några lektioner framöver är att vi ska titta på hur man kan göra det här utan att vara tvungen att använda grafiska hjälpmedel hela tiden. Och då ska vi ändå börja med de grafiska delarna, men vi ska bygga upp någonting som kallas logaritmer och se hur vi kan använda det för att lösa den här typen av ekvationer. Så det vi ska börja med nu, det handlar om någonting som kallas för logaritmer. Och ibland säger man också 10 logaritmer om det vi ska hålla på med. Och det är väldigt tätt förknippat med exponentialekvationer. Och vi ska ta en liten titt på formelbladet här. Då ser ni att det står någonting om logaritmer här. Och då står det, det här ska vi använda oss av idag. 10, eller y är lika med 10 på ett x. Är ekvivalent med att x är lika med lg av y. Eller logaritmen av y. Och jag tar och gör så att jag klipper ut det där. Och så ska vi prata lite om vad det här betyder. För det här är jätteviktigt. Vad det här innebär. Så vi tar med den där. Den kommer alltså från formelbladet. Och vad det här betyder då. Det är att har vi en ekvation som ser ut så här. Någonting är lika med 10 på ett x. Så sägs lösningen till den ekvationen vara logaritmen av y. Lg här står alltså för logaritmen av y. Om vi tar något exempel på det här så skulle man då kunna säga till exempel. Vad ska vi ta på? 50 är lika med 10 upp till x. Så kan man säga att logaritmen av 50, det är lösningen på den här ekvationen. Och det får vi genom det här som står här. Så jag tänker så här att om vi bara, istället för y nu överallt här, ersätter vi det med 50, så står det ju att x är lika med logaritmen av 50. Vad det är för talen, det vet vi inte, men det återkommer vi till alldeles strax. Så med andra ord så säger vi att om vi har en sån här ekvation, en exponentialekvation med basen 10, det är viktigt nu i början. Sen ska vi ta andra baser, men i början tar vi bara basen 10. Så 10 upphöjt till något okänt, om det är lika med 50 eller y rent generellt, så är lösningen till den ekvationen, den är logaritmen av 50. Och det här är ju då ett tal. Och det enda vi kan säga med huvudräkning om det här talet, det är att 10 upphöjt till någonting ska vara 50. 10 upphöjt till 1, det är ju 10, det är för lite. 10 upphöjt till 2,
Det är 100. Det är för stort. Så det måste ligga någonstans däremellan. Det vill säga att x ska vara större än 1, mindre än 2. Eller om vi vill säga det så här, att logaritmen av 50 är mellan 1 och 2. Det kan vi säga om det. Men det betyder alltså att logaritmen av 50, uttrycker vi det med ord, så betyder det LG av 50 är det tal som 10 ska upphöjas till. Upphöjas till för att få värdet 50. Och den här meningen i kombination med det här säger jättemycket om vad logaritm är för någonting. Så vi har alltså bara sagt att har vi den här grundekvationen, 10 upphöjt till x är lika med någonting, så är lösningen logaritmen av det här någonting, i vårat fall 50. Och det betyder också det här, att 10 upphöjt till logaritmen av 50, det kan vi faktiskt räkna ut i huvudet. För logaritmen av 50 var ju det tal som 10 ska upphöjas till för att få värdet 50. Så om logaritmen av 50 är det tal som 10 ska upphöjas till för att få värdet 50, så betyder det att 10 upphöjt till LG av 50 är just 50. Men vad är då LG 50? Det behöver vi slå på en miniräknare. Och där kan det stå lite annorlunda ibland. På en del miniräknare står det LG på en knapp. Eller så står det till exempel log på en knapp. På vissa miniräknare står det också LN. Men den ska vi faktiskt inte använda oss av. LN är en annan sorts logaritm. Så om ni hittar en knapp med LG eller log med små bokstäver, så är det alltså den knappen. Så LG av 50... Jag slår det på en miniräknare här bredvid. Då ska vi se. Oj. Om vi kan få fram det. Det var inte så lätt som jag trodde. Nu ska vi se om vi kan få fram något ungefärligt svar. Oj, förlåt mig, nu zoom. Jag har flera datorer framme samtidigt här. Nähä. Jo, 1,6989 och så vidare. Förlåt att det blev lite rörigt där. 1,6987 och så kommer det ett gäng nollor där. Men det fortsätter med decimaler hur mycket som helst. Det här stämmer ju i alla fall med det vi sa där. Så för att räkna ut med ganska många värdesiffror vad logaritmen av de flesta tal är, så behöver vi alltså en miniräknare. I många olika fall. Men jag ska ta några exempel där vi faktiskt kan räkna ut vad det är i huvudet. Men som sagt var. Till att börja med, vi repeterar igen. Det här som står på formelbladet, det betyder egentligen bara att det säger att lösningen till den här ekvationen, den ekvationen som står där, har den där lösningen. Och vi kan jämföra det lite om det känns abstrakt med till exempel det här. Om vi har x upp till 2 är lika med 10, så kan vi ju inte räkna ut vad vilket tal som upphöjt till 2 blir 10 i huvudet. Men vi säger att lösningen är plus eller minus roten ur 10. Så roten ur 10 ger oss lösningen till den här ekvationen. På samma sätt kan man säga att logaritmen av 50 ger oss lösningen till den där ekvationen. Även om vi inte i det här läget ger oss några siffror på vad logaritmen av 50 är. Det måste vi ha en miniräknare till. På samma sätt som att roten ur 10 kan vi heller inte räkna i huvudet, men vi vet vad det innebär. Det tal som gånger sig själv blir 10 är roten ur 10. Och när det gäller logaritmen av 50, så betyder det att
det tal man ska upphöja 10 med, så vi får värdet 50. Det är det logaritmen av 50 är. Men om vi tittar på några saker man faktiskt kan räkna i huvudet då, så säger jag så här att logaritmen av 100 till exempel, det kan vi räkna i huvudet. För då ska vi backa till, vad betyder logaritmen av 100? Det betyder ju det tal som 10 ska upphöjas till för att få värdet 100. Så det tal som 10 ska upphöjas till för att få värdet 100. Då kan vi ju se att det här måste ju vara 2. Så därför måste det stå 2 där. Och ser ni att det jag har skrivit här nu, det som står där, det är nästan precis det som står där. Fast jag bara vänt lite på ordningen, att jag började med logaritmen av 100. Jag visste inte vad x var. Den var okänd för mig i det här första läget. Så jag skrev det på det där sättet med samma y och x som i den där. Fast jag känner inte till x än, men y är detsamma. Det betyder att jag ska skriva 100 där. 10 där ska alltid stå. Och då kan jag lista ut vad x är. Och det är samma x i båda de där två ekvationerna. Så därför kan jag ju ta reda på via den där att x:et måste vara 200. Samma sak faktiskt om jag ska ta reda på för decimaltal med basen 10. Ska vi se om jag kan få bort lite grejer här. Jag klistrar in den där igen. Och så behöver vi veta. Och så vill jag veta följande. Vad är logaritmen av 0,01? Tänker jag lite på samma sätt som förut. Logaritmen av 0,01. Det är alltså lika med x kan man säga. Enligt den där sättet att skriva på. Men det ska ju vara samma sak som att 0,01. Alltså det som står inuti logaritmen ska ju stå där nu. Är lika med 10 upphöjt till x. Och det här kanske inte är jättelätt att lista ut vad det är. Men det är ju faktiskt så att ett tal upphöjt till negativ exponent är samma sak som 1 delat på talet upphöjt till den positiva exponenten istället. Så till exempel det här är samma sak. Och då kan man ju se att 0,01 är ju samma sak som att delat 1 med 10 två gånger. Så det betyder ju med andra ord att 0,01 det är 10 upphöjt till minus 2. Titta på den här regeln. Om vi säger att det är 10 där och minus 2 där. 10 upphöjt till minus 2, alltså 1 delat på 10 upphöjt till 2. 10 upphöjt till 2 är 100 och 1 delat på 100 är 0,01. Så det betyder ju då, om vi tittar på den där, att om det där står 10 upphöjt till minus 2 och på andra sidan så står det 10 upphöjt till x. Oj, fult x. 10 upphöjt till x, så betyder det ju att x ska vara minus 2. Väldigt slarvigt kan man säga att att ettan står 2 steg till höger om entalspositionen. Och det stämmer ju lite också för om vi ska räkna ut logaritmen av 1000 till exempel. Då kan man säga att jag kan snabbt veta att det är 3. För ettan står 1, 2, 3 positioner från heltalspositionen. Eller ännu enklare kanske, det är 3 nollor. Så har jag någonting som är en etta följt av nollor, så kan jag helt enkelt bara räkna nollorna för att räkna ut logaritmen. Men det här skiter sig så fort jag har någonting annat. Det här har jag ingen aning om vad det är i huvudet. För logaritmen av 2000, jag kan räkna ut vad logaritmen av 1000 är exakt, det är 3. Men logaritmen av 2000, det är svårt att räkna ut. Okej, så återigen. Logaritmen av ett tal, till exempel 1000, betyder vad ska 10 upphöjas till för att få värdet 1000? Och då blir det alltså 3. Vi ska titta lite mer på hur det här kan tolkas rent grafiskt. Och då
kollar vi på GeoGebra igen. Vart tar vi GeoGebra? Där kanske. Oj. Ja, den kraschade. Ja, det var ju inget bra. Här, då får vi starta upp det igen. Och vi kan titta på GeoGebra igen, som sagt. Där har vi den. Och vi ska egentligen inte göra så mycket med GeoGebra nu. Utan vi ska bara titta på, försöka lära oss mer om logaritmen. Så vi tar 10 upphöjt till x är funktionen som jag vill rita in. Sådär. Den ser ut så. Och jag drar ut den lite grann här. Sen vill jag också rita in en annan linje. Jag säger att det är linjen x. F, nej, inte f av x. Vi får ta g av x, en annan funktion. G av x lika med 5. Så där. De här två vill jag ha med mig nu till att kunna kommentera lite grann. Så jag tar och klistrar in dem. Och då ska vi se. Där har vi fått med dem. Om vi nu säger att det här är den enda information vi får. Om vi vet om då i den här situationen att det här är y lika med 5. Och det här är funktionen i världen här är 10 upphöjt till x. Så ska vi alltså kunna svara på frågan. Vad är logaritmen av 5? Genom att bara titta och avläsa den här figuren. Och då ska vi ju fundera på följande. Vad är logaritmen av 5 då? Jo, det är ju det tal som 10 ska upphöjas till för att få värdet 5. Och då kan man ju säga så här att det här är ju y-värdena här. Det är ju värdena till 10 upphöjt till x. Och då ser vi ju att när de korsar varandra där, då har vi ju värdet 5. Då är y lika med 5. Så där har vi ju att y är lika med 5. Det vill säga att om vi skulle ta reda på x-värdet så betyder det att 10 upphöjt till x ska vara lika med 5. Ja, men vilket x-värde är det då? Jo, då får vi gå ner och titta rakt nedanför där. Och då ser vi att det är ungefär 0,7 kanske. Så logaritmen av 5 är ju det x-värde som vi ska upphöja 10 till för att få värdet 5. Så då tittar vi på där den där korsar den kurvan 10 upphöjt till x. Så med andra ord, med grafen här så kan vi få reda på att det är ungefär 0,7. Om vi bara ställer en liten kontrollfråga till här då. Om vi tar logaritmen av 2 i det här fallet. Hur tar vi reda på det? Får vi tänka igen. Vi kan titta på den där. Eller vi kan komma ihåg den här meningen att logaritmen av 2 är det tal som 10 ska upphöjas till för att få värdet 2. Så att y-värdena på den här gröna, det är ju 10 upphöjt till x och x-värdena har vi här nere. Och där så ser vi att här har y-värdet blivit 2. Det betyder att 10 upphöjt till x har värdet 2 just där. Där de korsar den här korta linjen ju lika med 2. Och vilket x-värde är det då som gör att 10 upphöjt till x blir 2? Jo, det kan vi titta på grafen och så tittar vi rakt nedanför. Och där står det ungefär 0,3. Som sagt var verkligen ungefär 0,3. Och om vi säger så här då, att vi skulle vilja lösa den här ekvationen. Vi bara säger så här att lös den här ekvationen 10 upphöjt till x är lika med 5.
Om vi ska göra det grafiskt så får vi titta på grafen och se vilket x-värde är det som gör att y-värdet blir 5. Och då är ju det 0,7. Så det här är egentligen samma fråga som det där. Det betyder att det är LG av 5 och det är ungefär 0,7. Och har vi en graf så kan vi inte göra så mycket mer än att titta på just det. Så om vi ska backa då till vad är en logaritm, så kan vi titta på följande grejer. Vi tar med den där grafen och vi tar med definitionen av vad en logaritm är. Och då stod det så här på formelbladet att y är lika med 10 upphöjt till x är ekvivalent med, ja, det är mycket som kraschar nu idag tydligen. Okej. Okej, vi fortsätter där vi slutade. 10 upphöjt till x är ekvivalent med att x är lika med logaritmen av y. Och om man vill sätta ord på den där meningen, som sagt var, logaritmen av y är den exponent, kanske vi kan uttrycka som, exponent som 10 ska upphöjas till. Upphöjas till för att få värdet y. Så logaritmen av y ger oss alltså svaret på vad ska 10 upphöjas till för att få värdet y. Och betyder det då logaritmen av 200 till exempel, så betyder det alltså då att 10 upphöjt till logaritmen av 200 är just 200. Eftersom logaritmen av 100 är svaret på frågan vad ska 10 upphöjas till för att få värdet 200. Ja, det är ju den exponenten. Sen vad logaritmen av 200 precis är, det måste vi räkna ut på en miniräknare. Det gör jag här vid sidan av. Och då får vi reda på att det är ungefär 2,3. Väldigt grovt avrundat. Så logaritmen av 200, det är ungefär 2,3. Jag kan veta med huvudräkning att det är större än 2, eftersom logaritmen av 100. Logaritmen av 100, det är precis lika med 2. Och närmsta 10 potens större än det är ju logaritmen av 1000. Och det är 3. Så jag vet att logaritmen av 200 kommer ligga mellan 2 och 3. Gissningsvis lite närmare 2 än 3. Och det gör ju 2,3. Ska vi titta på en graf? Till exempel så här, om vi nu har ena funktionen 10 upphöjt till x, men då måste det verkligen vara 10 upphöjt till x. Och andra funktionen är en konstant funktion som har samma y-värde hela tiden. Så ger oss skärningspunktens x-värde där, skärningspunktens x-värde. Där nere kan vi alltså läsa av vad logaritmen av 5 är i det här fallet, som vi kan se att det är ungefär 0,7. Så rent grafiskt så kan vi också titta på en sån där och försöka komma ihåg vad en logaritm betyder egentligen. Det är lösningen till den här ekvationen. 10 på ett x är lika med 5. Det är logaritmen av 5. Och vi kan läsa av att det är ungefär 0,7. Bra! Jag tackar för mig. Hej då!